Alltså min avhandling handlar ju om den digitala arbetsmiljön och då med ett fokus på den psykosociala arbetsmiljön och digital stress, eller i det här sammanhanget så pratar jag om teknologistress eller teknostress som det heter på engelska. Och bakgrunden till att jag har forskat om det här, det är att ja, när jag började den här utbildningen så skulle jag forska om arbetsrelaterad stress, och så såg jag att just den här teknologistress och i relation till hälsa fanns det inte så mycket forskning om, och inte heller fanns det så mycket forskning om vilka som är drabbade. Om man tittar på arbetsrelaterad stress som spänt arbete, det vill säga en kombination med höga krav och låg kontroll, eller en obalans mellan ansträngning och belöning, så är det vanligare med grupper med lite lägre socioekonomisk position, eller blue collar workers som de säger i USA. Men det visste man inte så mycket om just den här teknologistressen. Så dels jag tittar på hur den här typen av stress, hur den relaterar till självrapporterad hälsa. Det här är ett jätteenkelt mått där man bara frågar hur skulle du uppskatta ditt generella hälsotillstånd? Och det kan verka en väldigt simpel fråga så. Men faktum är att det har en god validitet, och det säger någonting också om vår framtida hälsa. Det finns en prediktor, brukar man säga, att det är en prediktor för framtida ohälsa och mortalitet om du skattar den dåligt. Men det är alltid på en gruppnivå. Så att jag tittar på, eller det jag har sett då, är att den här typen av stress ökar sannolikheten för att skatta din generella hälsa som dåligt. Både ur ett tvärsnittsperspektiv, där jag tittar på cirka 14 000 personer, men även ur ett, om man den upprepar den här typen av stress med 2 år emellan. Och det är lite mer uttalat bland män också. När man tittar på exponering, alltså sannolikheten för att rapportera den här typen av stress, så är det vanligare bland personer med hög socioekonomisk position och i synnerhet chefer. Och om man tittar då, om man delar upp cheferna beroende på, vad ska man säga, bransch och så, så är det vanligast bland chefer inom hälso- och sjukvård och annan samhällsservice. Där är ungefär 84% som rapporterar den här, och chefer inom utbildning. Och där då har jag gjort 3 kvantitativa studier då, där jag tittar på sambandet med hälsa, sambandet med andra typer av arbetsrelaterad stress och den här exponeringen i olika yrkesgrupper. Och för att komplettera det så har jag även gjort en intervjustudie med just chefer i hälso- och sjukvården. Vad de upplever som är orsaker till stress, men även om hur de hanterat det. Och orsakerna, som många ser det, det är alltså negativa aspekter av digital kommunikation. Det kan vara att de får väldigt mycket e-post och de har svårt att svara för att ja, de kanske sitter i videokonferens hela dagen och så. Eller det är inte svårt, men det är för lite arbetstid till att svara. Det kan vara missförstånd via mejl och så vidare. Det är även en, vad ska man säga, en dålig användarupplevelse i informationssystemen, för de här cheferna förväntas kunna hantera väldigt många väldigt komplexa system, och sen har de inte alltid tiden att sätta sig in i hur man använder respektive system. Eller så upplever man helt enkelt att användarupplevelsen är dålig. En tredje sak är brist på resurser kopplat till just den digitala arbetsmiljön. Och i det här sammanhanget kan en brist på resurs vara att man inte har tillgång till administrativ support eller ja, och så vidare. Och hur hanterar man dem? Jo, men dels kan man hantera genom att det finns faktorer kopplade till kultur, normer och socialt stöd. Det kan vara att diskutera hur mycket man ska mejla, när man ska mejla, att man kan vänta med vissa frågor att ta upp på möten och så vidare. Individuella resurser, det kan vara vad man kallar på engelska för digital literacy, alltså någon sorts digital literacitet, att man är kunnig, IT-kunnig helt enkelt. Eller att man är bra på att improvisera, eller att man förbereder sig så väl så att om PowerPointen kraschar när man ska visa den, så kan man improvisera istället. Men även organisatoriska resurser, och då är det just kanske då IT-support, men även att man kan delegera vissa arbetsuppgifter.